Tack, herr talman. Det var inte jättelänge sedan nuvarande regering avsattes av Sveriges riksdag, där riksdagen då uttalade att man saknar förtroende för regeringen. Sen de är understödda av sitt lydparti Centern lyckades man återkomma med minsta möjliga marginal. Och i samband med det här så uttalade regeringschefen då ett hot och ställde då så kallad kabinettsfråga rörande den här budgetpropositionen. Alltså, får han inte igenom sin budget så avgår han en gång till, löd hotet. I min värld så är ett hot förknippat med någonting påtagligt negativt. Men regeringschefens avgång är ju för alla sunt tänkande människor förknippat med något oerhört positivt. Så hur effektivt just det här hotet var, det kan ju diskuteras. Sen valde regeringschefen att avgå ändå. Och vi får se så småningom vad det lider. Om Centerpartiet vill fortsätta vara ett socialdemokratiskt vasallparti även fortsättningsvis. Jag vill i vart fall, herr talman, nu när regeringen har avlämnat sin budgetproposition till riksdagen, meddela min och Sverigedemokraternas beredvillighet till att fälla densamma. Och alltså förhoppningsvis, då, eller eventuellt i alla fall, så även regeringen i tangentens riktning. Därför att vi måste, så fort överhuvudtaget bara är möjligt, byta ut denna regering. Denna oerhört skadliga regering som fullständigt tappat kontrollen. Låt oss ta ett exempel som frekventerat den svenska nyhetsförmedlingen under sommaren. Cementa på Gotland. Cementas kalkbrytning, vilket förser då i princip resten av Sverige med cement, betong, hotas då av total nedläggning av det enkla skälet att regeringen inte har någon vettig industripolitik. Officiellt så heter det att det är en tillståndsprocess, den hanteras av domstol, regeringen inte kan invända och så vidare och så vidare. Men alla förstår likväl att det är en politisk process, påhejad då, inte minst av Miljöpartiet. Alltså på samma sätt, fast helt inverterat då, där regeringen absolut hade möjlighet att ingripa och ändra på beslut om att tillåta Preems utbyggnad av sitt raffinaderi vid Lysekil för ganska exakt ett år sedan. Då hade man den möjligheten, nu har man det inte. Så det handlar inte om juridisk eller konstitutionell formalia det här. Det handlar om politisk vilja. Så är det. Och det är ett antal frågor som uppstår vad gäller inte minst Miljöpartiets roll i Sveriges regering. Därför att om vi nu inte ska ha någon cementproduktion i Sverige, och vi ska ju heller då inte nyttja eller bruka vår skog därför att den ska ju då skyddas, som det heter. Ja, men hur ska vi bo då? Seriöst, alltså bostäder, vare sig det är en lägenhet eller småhus eller villa, det byggs ju normalt av betong eller någon form av virke. Och hur ska vi bo om vi tar bort produktion av betong och trä? Och vi blir hobbitar, bo i små hålor i jorden. Jättekonstigt. LKAB, som bryter 80% av all järnmalm i EU, drabbas även dem. Därför att man kan inte operera långt ner i en gruva om man inte kan säkra upp gångar och schakt med bland annat just betong. Så ingen betong, ingen ny järnmalm. Så nu har alltså Miljöpartiets regeringsmedverkan äventyrat Sveriges produktion av såväl stål som betong. Och vet ni förresten vad ett vindkraftverk består av? Stål och betong, jajamän. Så ni har alltså lagt krokben för er egen politik, med er egen politik. Lägg till då er oförmåga att fatta beslut om slutförvaring av utkänt kärnbränsle, som i praktiken riskerar att slå ut nästan, inte riktigt, men nästan hälften av landets energiproduktion. Remissinstanserna i form av statliga Vattenfall och SKB, alltså Svensk kärnbränslehantering, de skriver att konsekvenserna av ert agerande inte är överblickbara samt riskerar leda till, citat, omfattande elbrist i Sverige, slutcitat. Alltså ni är ju helt obeskrivligt, ta fatta. Kan inte ni bara sluta leka politiker? Det är ju nämligen alla vi andra som får betala priset för era villfarelser. Det kommer bli både mörkt och kallt i Sverige med er politik. Mörkt, kallt och fattigt ska man kanske säga, åtminstone för landets 2,3 miljoner pensionärer. Och i synnerhet för de 700 000 fattigpensionärer som uppbär garantipension. Sverige har bekymmer med ett underfinansierat pensionssystem. Och det här är bekymmer där alla prognoser pekar i exakt samma riktning. Problemen kommer förstärkas, accelereras ju längre tiden går.
Och när det blir skarpt läge då för den enskilde, det vill säga när man väl går i pension, så får många en chock i form av en riktigt taskig pension. Trots kanske 40 eller till och med 45 år på arbetsmarknaden. Och antingen har vi ett offentligt pensionssystem i Sverige, och det tycker jag att vi ska ha. Men då ska det också leverera. Minst i paritet med våra fullt jämförbara nordiska grannländer. Och det betyder att vi måste höja pensionsavgifterna och därmed i förlängningen då även pensionerna. Åtminstone 1 000 kronor i månaden för en genomsnittlig pensionär. Och den här förstärkningen av pensionssystemet, herr talman, kommer att finnas med i Sverigedemokraternas budgetalternativ som vi presenterar inom någon vecka bara. Och låt mig där också vara tydlig mot resterande oppositionen. Så vill man på något sätt räkna in Sverigedemokraternas riksdagsmandat i exempelvis en budgetvotering, eller varför inte en statsministervotering, i närtid eller ett år från nu, då behöver man också förhålla sig till frågan om pensionssystemets finansiering. Därför att pensionsgruppen, där 6 av riksdagens 8 partier ingår, är och har varit fullkomligt dysfunktionell. Den måste upplösas. Utöver det ska man givetvis ha möjlighet att spara själv. Vi ska givetvis inte sätta något tak för hur mycket pengar en enskild individ får ha i pensionssparande som finansministern vill. Har man viljan och möjligheten att ta ansvar för sin egen pension, då är det givetvis alldeles utmärkt och inte något som ska bestraffas. Andra regeringsföreträdare har gått betydligt längre än finansministern och talat sig varma för Karl XI:s stora reduktion, herr talman, alltså när den enväldige konungen konfiskerade stora privata egendomar mot slutet av 1600-talet. Och jag vill väl inte stå här och recensera just Karl XI i en budgetdebatt, herr talman. Det finns väl kanske någonting som tyder på att han gjorde delvis rätt. Men poängen är ju att man kan inte jämföra Sverige på 1680-talet med Sverige på 2020-talet. Alltså, har man tillskansat sig en förmögenhet på ett olagligt sätt, vi kan ju ta Allra som ett ganska färskt exempel, då blir man ju inte bara ersättningsskyldig, utan man får dessutom bekanta sig med insidan av kriminalvården. Men om vi förutsätter att man har startat ett företag, man har betalat skatt, i övrigt följt lagen till punkt och pricka, ja, men då ska ju staten vara en garant för den privata äganderätten. Inte ett hot. Alltså, det är ju en statlig kärnuppgift att värna och garantera den privata äganderätten. Därför är det beklämmande när man lyssnar på vissa av regeringens företrädare. Herr talman, det den här regeringen behöver lära sig, det är att prioritera. Därför att självklart är det så att skatterna behöver höjas. Nya skatter måste dessutom införas. Om man samtidigt ger bort skattepengarna till andra delar av världen. Istället för att se till att de går till de behov som vi har på hemmaplan. Om man ger bort 150 miljarder kronor av skattebetalarnas pengar i bidrag till EU, istället för att se till att vi har ett fullt ut finansierat pensionssystem, ett fullt ut finansierat rättsväsende, en fullt ut finansierad sjukvård här i Sverige, ja, men då är det väl klart att pengarna inte räcker till. Självklart. Man har i åratal gett miljardbelopp av de svenska skattebetalarnas pengar till exempelvis Afghanistan. Ett rakt igenom sönderkorrumperat land. Och detta ska man fortsätta med. Trots att det då nu styrs av talibanerna. Med då i bästa fall medeltida värderingar och syn på inte minst då kvinnors fri- och rättigheter. Och hur i hela friden kan det ligga i de svenska skattebetalarnas intresse att ge bort sina skattepengar till talibanerna? Jag begriper inte. Herr talman, Sverigedemokraterna är beredda att göra de prioriteringar som behöver göras. Svenska skattepengar ska gå till svenska behov, ingenting annat. Vi kommer prioritera satsningar på rättsväsendet. Vi kommer prioritera långsiktiga förstärkningar av välfärden och inte minst prioritera höjda pensioner. Tack så mycket, herr talman. Tack. På Oscar Sjöstedts anförande har finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, Martin Ådahl, Centerpartiet, Ola Andersson, Vänsterpartiet och Carolina Skog, Miljöpartiet, begärt replik. Först finansministern, varsågod. Herr talman,
Oscar Sjöstedt brukar beklagas över att regeringens klimatpolitik är ineffektiv. Sverigedemokraterna har inte presenterat sin budgetmotion än, men förra året så föreslog man kraftiga nedskärningar i klimatpolitiken. Det var slopad klimatbonus, slopade klimatinvesteringar, slopad energieffektivisering av flerbostadshus, nedskärning på solceller. Sammanlagt så ville Sverigedemokraterna spara mer än 6 miljarder kronor på sänkta klimatambitioner. Men jag skulle vilja veta, Oscar Sjöstedt, att Sverige ska ju inte lösa hela världens klimatproblem, men vi ska ju ta vårt ansvar för våra utsläpp. Så vad är Sverigedemokraternas plan för att Sverige ska kunna göra sin del av jobbet och nå Parisavtalets krav om en klimatuppvärmning långt under 2 grader? Tack, Oscar Sjöstedt. Ja, tack så mycket, herr talman. Ja, det är helt riktigt. Jag bedömer regeringens klimatpolitik som synnerligen ineffektiv, dyr, i vissa fall till och med kontraproduktiv. Det händer ganska mycket på det här temat i vår del av världen och i andra delar av världen som är rätt spännande. Men ni lägger ju krokben för er själva hela tiden. Alltså, å ena sidan ska vi elektrifiera hela fordonsflottan. Det ska vi göra. Men vi ska inte bryta kobolt, utan det ska vi importera från Uganda eller någonstans i Afrika. Vi har jättemycket tillgångar på kobolt som är en ganska nödvändig ingrediens i ett elbatteri. Men det ska vi inte bryta i Sverige. Man undrar hur arbetsvillkoren ser ut i de där gruvorna i Afrika. Vill man helst inte tänka på egentligen. Vi ska elektrifiera fordonsflottan, men vi ska också lägga ner den enda stabila energiproduktionen vi har i form av kärnkraft. Så er politik hänger ju inte ihop här. Vi ska ha... Det finns ett anslag i regeringens budget som heter, herr talman, skydd av värdefull natur. Och det låter ju fantastiskt vackert. Det är verkligen ingen som inte vill skydda värdefull natur. Det vill väl alla. Sen så grottar man ner sig där lite grann. Då går egentligen det anslaget ut på att staten ska köpa skog av privata skogsbrukare. Varför då? De privata skogsbönderna i Sverige, de är fantastiskt duktiga. Har varit det generation efter generation efter generation efter generation. Staten är inte en dugligare förvaltare av den svenska skogen än de privata brukarna. Och där vill man lägga flera miljarder då på att staten ska sitta och äga en massa skog. Det bästa är att skogen brukas, därför att ingenting är så effektivt när det gäller till att binda CO2 som skog som växer. Så där är några exempel. Liksom. Vi har ju förutsättningar i det här landet att vara liksom självständiga när det kommer till produktion av bilbatterier, alltså till batterier till elbilar, men då måste vi ju liksom möjliggöra förutsättningen för exempelvis koboltbrytning. Tack. Tack, finansministern. Herr talman, nu försökte jag lyssna väldigt noggrant, men jag hörde inte om Sverigedemokraternas plan för hur vi ska nå 2-gradersmålet. Jag hörde att vi ska ha färre naturreservat, att vi ska bryta kobolt, och möjligen då, för att tolka det välvitt, menar jag kanske att Oscar Sjöstedt att vi ska ha mer kärnkraft. Det står ju faktiskt företag fritt att bygga ny kärnkraft. Man kan investera och bygga nya reaktorer i Sverige, men det är ju ingen som har gjort det. För att det är ju inte ekonomiskt lönsamt. Som svaret är fler kärnkraft så måste jag fråga, hur mycket kommer Sverigedemokraterna lägga i sin budget på att vi ska bygga nya kärnkraftsreaktorer? Hur många miljarder kommer man lägga på det? Men vi vet också från Finland att det tar lång tid att bygga kärnkraftsreaktorer. Så Oscar Sjöstedt får möjligheten igen. Vad ska vi göra i Sverige för att nå målen innan vi har nya kärnkraftsreaktorer på plats? 2 frågor. Tack. Slutreplik, Oscar Sjöstedt. Ja, men tack, herr talman. Man kan inte mäta liksom input istället för output och säga, titta, vi gjorde av med jättemycket pengar i någon åtgärd. Vad duktiga vi är. Det måste ju vara output som räknas. Den här regeringen lägger ju ner fullt fungerande kärnkraft. Vi kan väl börja i den änden. Sluta lägga ner fullt fungerande kärnkraft. Det är väl en bra början. Den är liksom up and running redan. Den finns redan där. Och sen så är det där ett liksom... typiskt när red herring som liksom finansministern kör med tid som tätt. Om man har helt olika förutsättningar, vindkraften, solkraften har varit kraftigt subventionerad. Om man har helt olika förutsättningar istället för lika villkor, konkurrensneutralitet på en marknad, då skickar ju det ett antal signaler. Det är klart att med en annan regering som är påtagligt eller i alla fall någorlunda kärnkraftsorienterad och kärnkraftspositiv, då ändras ju förutsättningarna för marknadsmässiga villkor, så är det såklart. Absolut att kärnkraften har en framtid i det här landet. Det är jag fullständigt övertygad om. Tack. Tack.
Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Martin Ådahl, Centerpartiet. Tack, herr talman. Tack samma för att vi i denna budgetdebatt, i alla fall från SD, slipper höra distinktioner mellan intelligenta och ointelligenta invandrare. Men det var inte det som jag skulle ställa fråga om den här gången, herr talman, utan det gäller ju den här nya, apropå att, herr talman, att vara vasallparti, så som SD uttrycker det. Ska jag bara upplysa om att Centerpartiet kommer då aldrig vara vasallparti till SD. Vad det exakt är som ni ska underkasta Moderaterna tydligen här nu för att finansiera den enormt långa listan av löften. Moderaterna kan ju trots allt räkna i sin budgetmotion, så alla de här posterna som magiskt ger intäkter när man vill ha noll eller jag gissar att det är negativ migration, de kommer liksom inte dyka upp i en riktig budget. Så jag noterar att biståndet skulle ner, men tänker ni också, som ni planerade förra året, chockhöja momsen för alla kafé- och restaurangägare nu, precis när de ska ta sig ur pandemin och börja anställa? Kommer ni att börja chockhöja olika arbetsgivaravgifter för en slags tilltänkt fiktiv jättesänkning av arbetsgivaravgiften i andra änden som ni inte har finansierat någonstans? Exakt vad är det som ni nu, när ni radar upp löftena och kraven som aldrig kommer att gå att infria, ni kommer att avkräva era nya politiska budgetsamarbetspartner, om jag förstått det rätt? Tack, Oscar Sjöstedt. Ja, herr talman, jag vet inte om det smartaste är att börja kräva saker. Man kan väl ta det lite piano och se vart man är någorlunda överens redan i utgångsläget, så att säga. Verkar smartare. Okej, jag ska alltså på 2 minuters tid här då sammanfatta hela det budgetalternativ som vi inte har presenterat än, utan om 2 veckor ungefär. Men fair enough. Internationella biståndet som ligger på 52 miljarder kronor tror jag nästa år. Där har vi en halvering. Det kommer man ganska långt med. Det finansierar gott och väl hela den reform som jag ämnar presentera inom kort här vad gäller stärkta avsättningar till pensionssystemet. Gott och väl, med råge. Och det ska vi givetvis, när vi gör den här reformen med pensionsavsättningar, alltså höjer pensionsavsättningar för att då få igenom då, eller få den återvärda konsekvensen som är då högre pensioner, då ska ju inte den notan gå till företagarna såklart. Utan den notan får ju landa på staten. Så det var ett exempel. Det var ett exempel. Jag tycker det är lite konstigt med att prata om chockhöjningar av momsen. Alltså det finns ju en ordinarie momssats, den är på 25%. Nu ser vi ju att exempelvis restaurangbranschen har haft det väldigt, väldigt, väldigt hårt. Och då finns det ju ingen mening att skynda fram med en sån reform. Men att en vanlig näring, vare sig det är av en vara eller tjänst, betalar ordinarie momsats, vilket är 25%, det är väl knappast en chockhöjning. Jag tror att vi borde hitta vägar för att harmonisera hela momssystemet. För jag tycker inte om de här typen av differentieringar. Det leder till ineffektivitet och till förluster. Utan låt medborgarna bestämma vad de vill konsumera. Det ska inte staten sitta och liksom subventionera den ena eller andra varan eller tjänsten, utan det är medborgarna kapabla av själva. Tack så mycket, herr talman. Tack, Martin Ådahl. Tack, herr talman. Nej, men nu har ju då till slut SD i den här budgeten som intressant att få höra att det ändå någonstans finns tankar om att ta alla de här förslagen till verklighet nu och föra in dem i framtida budgetförhandlingar. Nu har ju då SD äntligen kommit åt det som hela världen ser till Sverige för och som vi steg för steg nu inom ramen för en, som du säger, det är underfinansierat, inom ramen för en gångs skull i en långsiktig gedigen finansiering av pensionssystemet är möjligt i form att höja garantipensionerna, att minska skatterna på pensioner, att göra det på ett sånt stabilt och tryggt sätt så att det varar långsiktigt. Nu ska ni gå in i det
med oerhört långsökta förslag till finansieringar och utan en idé om hur vi ska kunna trygga pensionerna på det långsiktiga stabila sätt som hela världen beundrar oss för att vi har gjort, istället för att stärka för dem som har det tuffast. Tack. Slutreplik, Oscar Sjöstedt. Herr talman, det var väl bra konsumentinformation från Centerpartiet då, att man är tillfreds som det ser ut idag. Vi behöver inte stärka pensionerna. Till början med så har jag inte ens presenterat exakt hur vi kommer göra det, så på vilket sätt det är långsökt kan jag inte riktigt förstå. Jag kommer presentera tillsammans med Jimmy Åkesson en väldigt genomarbetad och uttänkt modell för detta som stärker pensionerna och pensionssystemet långsiktigt. Det kommer vi göra i nästa vecka redan. Men det var ju bra konsumentinformation då, till väljarna att Centerpartiet är nöjda med dagens pensionssystem och vi behöver inte göra någonting åt det. Jag delar helt enkelt den uppfattningen. Jag är helt övertygad om att vi behöver stärka pensionsavsättningarna och vi ska inte skicka notan till företagarna. Det ska vi inte göra, utan den notan stannar hos staten. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Ulla Andersson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Sverigedemokraterna har haft ett avgörande inflytande i flera centrala frågor genom årens lopp. Sverigedemokraterna säger sig stå på vanligt folks sida, men när man granskar deras politik så ser man att det inte riktigt är deras lojalitet finns, utan hos helt andra. Jag tänkte ge några exempel på det. När lagen om offentlig upphandling skulle ändras, då hade Sverigedemokraterna en avgörande utslagsröst. Där fanns ett lagförslag att man skulle kunna ställa krav på kollektivavtalsenliga löner, men Sverigedemokraterna fällde det förslaget. Där fanns ett förslag om att man skulle kunna ställa krav på pensionsinbetalningar så att människor faktiskt skulle få sina pensionspengar. Och vilka avslog det? Jo, Sverigedemokraterna. Och vi är det enda landet i Norden som tillåter låglönekonkurrens via offentlig upphandling, tack vare Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna kunde ha avskaffat pensionärsskatten, men valde att rösta på en budget, KD och M, som istället ökade skatteklyftan. Och Sverigedemokraterna hade en avgörande röst när vi röstade om vinstbegränsning i välfärden. Sverigedemokraterna hade ju faktiskt till och med gått till val på att avskaffa vinstjakten i skolan, men ändrade sig efter en välkänd konjaksträff. Och vi har ju därmed också det mest extrema skolsystemet i världen. Skolbolagen går som en raket på börsen, men byskolor och kommunala skolor tvingas skäras ner. Priset betalar vi alla. Vi kunde också se under pandemin hur äldreomsorgen utarmats, om hur Attendo inte ens gav den kohortvård man skulle ge till de gamla, hur man ljög de anhöriga rakt upp i ansiktet enligt den information som finns, men hur Attendos ledningar samtidigt plockar ur stora bonusar. Oscar Sjöstedt, hur hamnar ni alltid med de välbeställda, de privilegierade, när ni faktiskt har chansen att avgöra i en helt annan riktning? Tack, Oscar Sjöstedt. Herr talman, det var många saker där, så vi ska se vad jag hinner med här i första replikskiftet. Lagen om offentlig upphandling, ja, det kom ju ett förslag där ifrån regeringen. Det såg vi tydliga brister med. En aspekt i det förslaget som regeringen presenterade och som vi stoppade då, det problemet med det var att det möjliggjorde så att säga att man kunde inte ställa vissa villkor och vissa krav på utstationerad arbetskraft visavi då inhemsk arbetskraft. Det vill säga vanliga svenska löntagare skulle få en konkurrensnackdel gentemot utstationerade löntagare. Och det är en modell som vi absolut inte kan ställa upp på. Det borde inte förvåna Ulla Andersson. Självklart står vi upp för vanliga svenska löntagare i deras konkurrens med de utstationerade. Och där fick ju regeringen hemläxa och så fick de gå tillbaka till ritbordet och göra om det här förslaget. Och sen kom de tillbaka med ett nytt förslag som var då modifierat, och då fick de vårt stöd och då röstade vi alltså igenom det här i kammaren. Så var det med den saken. Pensionärsskatten har vi i varje enskilt budgetalternativ sen vi kom in i Sveriges riksdag september 2010 haft med ett avskaffande och slopande av pensionärsskatten. Så var det med den saken. Och sen så var det då det sista, valfrihet då inom skola och äldreomsorg och ja, fler saker också. Men det var det Ulla Andersson tog upp i alla fall. Ja, förklaringen är helt enkelt att vi tycker om valfrihet. Vi har förtroende för människor och kan göra val utifrån deras situationer som passar dem.
passar deras barn och så vidare och så vidare. Och det här är också sån här lite av en red herring, liksom, att det finns då något exempel, och det gör det ju såklart, på någon privat aktör inom välfärden som har inte skött sig bra eller skött sig rent ut sagt uselt. Och det är ett problem, men det är ju inte ett större problem än att den offentliga aktören sköter sig dåligt. Det är så att säga lika stort problem, liksom. Så här behöver vi ha otroligt hårda kvalitetskrav, men som ska rikta sig både till privata och till offentliga. Tack. Tack, Ulla Andersson. Tack, herr talman. Ja, jag hör ju att Sverigedemokraterna försöker försköna verkligheten. Det var ju faktiskt inte riktigt som Oscar Sjöstedt påstår. Det var ju så att ni förhindrade just det, att man skulle kunna konkurrera genom låglönekonkurrens. Ni förhindrade att en sån lagstiftning gick igenom. Ni förhindrade att man skulle kunna ställa krav på pensionsinbetalningar. Det vill säga svenska lönetagare skulle inte kunna få sina pensionspengar. Det tyckte inte ni var viktigt. Och det här vet Oscar Sjöstedt mycket väl om. Det här handlar inte om valfrihet. Det här handlar om att vi betalar miljarder i skattepengar som istället för att gå till mormors omsorg, barnens undervisning, gå till bolagens ägare. Man köper jaktslott, snygga lägenheter i skatteparadis istället för att pengarna går till det de är avsedda för. Sverigedemokraterna har dessutom i en annan fråga landat så att kroniskt sjuka och funktionsnedsatta ska betala mer i skatt än den som har turen att friska ha ett jobb. Varför då, Oscar Sjöstedt? Tack. Slutreplik, Oscar Sjöstedt. Men herr talman, när regeringen kom tillbaka med sitt modifierade förslag vad gäller LOU, alltså lagen om offentlig upphandling, då fick de ju vårt stöd. Och varför skulle de ha lagt ett sådant förslag själva om det var så himla dåligt? Det nya modifierade förslaget som fick majoritet i kammaren, det var ju bättre än det gamla ursprungliga förslaget. Alltså, när det kommer till offentlig upphandling, alltså det är ju det som Ulla Andersson pratar om, miljarder i skattepengar. Det är, omsluter väl, vad vet jag, 700 miljarder kronor per år i alla fall. Vi köper ju upp en himla massa saker. Det betyder inte att pengarna inte går till det de ska till. Vi kan ju applicera det på någonting helt annat. Vi kan ju ta det, nu pratar vi skola, men vi kan ju ta det på infrastruktur också. Ska staten bygga alla vägar? Det är ju privata företag som bygger vägar på upphandling av staten. Såklart. Det betyder inte att pengarna inte går till det de ska till. De går absolut till det de ska till. Men däremot ska vi ha hårda krav och strikta kvalitetskontroller. Och det hoppas jag att vi kan jobba framåt med. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Carolina Skog, Miljöpartiet. Varsågod. Herr talman, den beskrivning av svensk rättsväsende och svenska domstolar som Oscar Sjöstedt gjorde i talarstolen nyss var riktigt otäck. Jag hoppas att de företrädare som överväger att gå in i ett samarbete med Oscar Sjöstedt och hans parti lyssnade noga på vad som sades. Men allting kan det finnas utrymme för tolkningar. Så jag vill ge Oscar Sjöstedt en möjlighet att rätta sig, för inte var det så att han stod här och sa att beslutet som är fattat av Miljööverdomstolen i ett tillståndsfrågan om Cementa var ett politiskt beslut. Det kan väl inte stämma att ledamoten sa så. Tack. Tack, Oscar Sjöstedt. Ja, herr talman, jag gjorde ju en parallell till tidigare tillfälle för ganska exakt ett år sedan. Men då var ju beslutet som togs så att säga omvänt. Då tillät man ju Preem att bygga ut sitt raffinaderi. Det var nere vid Lysekil, och det tyckte då Miljöpartiet inte om. Och sen så drev man på för att riva upp det beslutet. Och det är så att säga, ja, det är totala motsatser då, men det är ju någon mening i samma typ av ärende så att säga. Här tog man ju först då Mark- och miljödomstolen beslut om att tillåta Cementas tillstånd att förlängas då. Och sen så händer det någonting, och sen så griper då överdomstolen in och river upp hela det beslutet. Så det är ju någonting som är lite suspekt i den här historien. Att det vill säga den första instansen ser inga bekymmer eller problem, utan man klubbar igenom ärendet, och sen så kommer nästa instans och säger att det här är fullständigt undermåligt så att säga. Då undrar man ju vem av instanserna som har rätt och har fel. Och så håller ju regeringen på med någon slags speciallösning här då, specifikt riktat till ett enda företag. Så att säga att sådana här saker är liksom helt ovidkommande av politisk vilja, det tror jag är helt felaktigt. Eller det är helt säker på är helt felaktigt. Det är klart att vi som folkvalda politiker och
ytterst regeringen har möjlighet att påverka saker och ting. Självklart är det på det sättet. Tack. Påminner åter om att detta är en budgetdebatt och ger ordet till Karolina Skog. Tack, herr talman. Jag respekterar det, men jag finner det som sades i talarstolen så anmärkningsvärt att jag vill upprätthålla mig vid frågan. För det som sägs här, det som uttalas i Sveriges riksdag nu, är oerhört anmärkningsvärt. Det impliceras att vi har gjort politiska inbrytningar i oberoende domstolars beslut. Alltså jag vill knappt förneka det, för jag blir så upprörd. Självklart har detta inte förekommit. Att Oscar Sjöstedt lever i en sån värld där han tror detta om Sveriges domstolar bör göra många i Sverige riktigt upprörda och riktigt rädda. Det krävs en längre förklaring om varför för skillnaden mellan olika tillståndsprocesser, om hur de kan på domstols- eller myndighetsförslag landa en prövning hos regering. Det är så, det är väldigt tydligt. Det är en del av miljöbalken. Men de beslut som domstolarna tar, det gör de självständigt. Vore det inte så, så stod det, var det något som stod riktigt illa till i Sverige. Tack, slutreplik, Oscar Sjöstedt. Ja, herr talman, kritiken riktade sig inte mot Sveriges domstolsväsende. Min kritik riktade sig mot Karolina Skog och Miljöpartiet. Och precis som ledamoten nu konstaterade så kan regeringen gå in och ta över hanteringen av en tillståndsprocess. Jag förstår liksom inte vad det är som är så uppjagande med att påstå att det är på det sättet. Det gjorde man ju med Preemraff i Lysekil. Då gick regeringen in och sa att nu tar vi över den här processen istället. Och så sa man att nej, ni får inget tillstånd. För det här är ingen bra verksamhet, sa man. Så det har redan hänt liksom. Jag förstår inte vad det är som är så himla konstigt. Men det var ingen kritik mot domstolsväsendet. Jag har fullt förtroende för Sveriges domstolsväsende. Däremot har jag inget förtroende för Miljöpartiet eller deras regeringskollega. Tack. Mm. Därmed var det replikskiftet avslutat och samtliga replikskiften.